Så hade vi en hypotes som vi skulle lage. Det är ju att du gettar på. Jag gick över till årsskrift 2, men du kan bara fortsätta med en om du vill. Då är det det att du gettar på vilken av de där tre som har mest att säga. Jag gettar, eller vi gettar, gettet att vinkeln hade mest att se. Och så är det. Detta gjorde vi. Eller det som ofta blir kallt för utförelse. Och där ska du skriva hvordan försöket blev utfört. Man går till årsskrift 2. Vi startet och brukar en träkulle och hade 50 cm lång tråd. Vi målte tiden det tog för 10 svingningar och delte resultatet på 10. Vi har flyttat komma ett en plats mot vänster. Se att det är del 1. Stor och liten vinkel. Först prövde vi med stor vinkel och så med en liten vinkel. Du ser resultatene lenger nede i rapporten. Jeg skal gjøre det her også til årsskrift 2. Det är då del 1. Så fortsätter del 2. Så står stor och liten vinkel. Del 2. Tung och lätt pendel eller tung och lätt kul. Så byttet vi ut tre kula med ett järnlodd. Tråden var fortsatt 50 cm och vinkeln var som då vi brukte stor vinkel i försöket över. Resultaten ser du i tabellen längre ned i rapporten. Del 3. Kort eller kortare tråd. Kortare tråd.
kortere, tråd. Vi gjorde kortere och prövde med en längd på 30 cm. Resultaten här. Ser du i tabell. Tabellen under. Vi ska göra allt det här till årsskrift 2. Det blir ju ganska stort där, men